det blev seger senast och du stod för en bra insats och ett snyggt mål. Vad säger du om matchen? Intensiv. Jag är jättenöjd med hela laget och tre viktiga poäng, så jag är nöjd. Och derbyveckan är snart slut här med finalen på söndag. Hur har veckan varit? Fullt fokus på Bayern-matchen och det känns som att alla är jättetaggade, så det kommer bli spännande. Ja, hur går snacket i gruppen inför matchen? Vi är alla jätteladdade och taggade inför matchen, så det känns skönt. Bra känsla. Det är fredag kväll och över 16 000 biljetter sålda. Vad säger du om det? Nervöst känner jag, alltså först och främst. Jag tycker att det är skitkul att det är massa folk som vill komma och kolla på oss. Så jag hoppas också att det är massa AIK-supportarna som vill komma och heja på oss på söndag. Vad blir viktigt då i AIK-spel på söndag? Att vi håller kommunikationen uppe och vi är kontakta i försvaret och sen kontring, massa skott på mål.